Jag ska förenkla följande uttryck så långt som möjligt. och Jag ser två stycken parenteser som är likadana förutom ett plustecken där och ett minustecken. där. Så Då kan jag använda mig av konjugatregeln. Så Jag får 16 adderat med första termen i kvadrat. så Det blir x upphöjt till 3 i kvadrat. Minus andra termen i kvadrat som då är 4 upphöjt till 2. 4 upphöjt till 2 det är ju 16 så jag har 16 subtraherat med 16 så de två tar ut varandra. Så kvar här har jag då x upphöjt till 3 upphöjt till 2. Och x upphöjt till 3 upphöjt till 2 där kan jag använda mig av potenslagarna som säger att jag har x upphöjt till 3 gånger 2. 3 gånger 2 det är 6 så jag får x upphöjt till 6 där som svar.